allihopa igen. Och här är vårt nya husdjur. En katt. Den är jättesöt, eller hur? Mm. Jag vet, vi fick honom. Vi har haft honom ungefär en vecka. Eller vänta. Jo, en vecka. Men jag har också fler husdjur. Men idag tänkte jag bara visa Sixten. Han heter så. Katt, det var han så. Sixten. Han gillar petshoppar också. Vill inte göra något. Okej. Sixten. Titta då. Ja. I alla fall, här är han. Vi båda är katter. Nosar du på mig? Aj, vill du ha mig? Ta en annan petshop här. Ni verkar i alla fall gilla petshopar, precis som jag. Ja, visst är en söt. Oj. Nu, så där gjorde han förut också. Med petsuparna. Ja, han är jättegullig, men han brukar oftast förstöra jättemycket när jag gör petshoppingar. När jag har ställt upp med petshopparna brukar han bara komma och rasa ner allting. Annars är han jättesöt. Ja, jag tänkte bara visa Sixten. Jag säger att jag har fått en katt och jag har fått honom för en vecka sedan ungefär. Och ja, jag har fler husdjur som jag tänkte visa upp i en annan video. Jag har inte ens visat upp mina husdjur. Men i alla fall, kan du säga hejdå Sixten? Hejdå!